Välkommen till Erikshjälpens second hand butiker. Vi är en ideell förening som i samarbete med lokala föreningar och församlingar runt om i Sverige bedriver försäljning av begagnade kläder, möbler, husgeråd, elartiklar med mera. Syftet med vår verksamhet har ända sedan starten för 25 år sedan dels varit att generera medel till bistånd både i Sverige och utomlands, men också att erbjuda människor som lever i olika former av utsatthet en gemenskap. Välkommen in och fynda i någon av våra butiker. Din handling gör skillnad.